Återskaparna, det är programmet där hantverkare ger nytt liv till gamla föremål. Vad har du med dig? Det är en liten familjemedlem. Det hade varit jättekul att få ordning på det, som ett minne från pappa. Det här är en stor del av min barndom. Saker fyllda av nostalgi och starka känslor. Nu börjar ett roligt projekt. Är ni beredda? Det här blir tårögt. Återskaparna, premiär 9 mars på TV4 och TV4 Play.